Mitt namn är Anna Klintabbe och jag har varit avdelningschef för Riksantikvarieämbetets fastigheter och besöksmål. Och vi har som förvaltare av ringmuren också varit ansvariga för återuppbyggnaden av den. Vad var den stora svårigheten och vad var det vi ville ha ut av projektet? Den stora svårigheten var ju egentligen att muren inte hade rasat helt, utan att innerskalet av den här muren stod kvar på platsen. Och det innebar ju att vi hade massor kvar och ganska stora tunga massor kvar att hantera. Och där det gällde att skapa en säker arbetsplats. Så det var ju liksom den första delen egentligen. Och sen så ville vi naturligtvis ha en återuppbyggnad som skulle hålla för lång tid framåt. Och också helst utvinna en kunskap om, så att säga, hur vi fortsättningsvis kan förvalta och underhålla muren. Kan vi förutse sådana här typer av ras framöver? Vad är det som forskningen har gett och vad kommer den att användas till, informationen? Forskningen har varit väldigt bra. Man kan ju säga att det här är ett forsknings- och utvecklingsprojekt som är ganska utvecklingstungt. Det vill säga att man jobbar väldigt nära mellan praktik och forskning och utbyter hela tiden erfarenhet mellan ett antal olika expertkompetenser. Från hantverkarna, murarna på plats till konstruktion, till murbruk och så vidare. Och det har ju varit en enorm styrka i det här projektet och har gett oss ännu mer kunskap än vad vi hade tidigare om hur den här konstruktionen fungerar. Vad den har för svagheter och vad man kan förvänta sig att vi behöver göra med den fortsättningsvis. Kommer den hålla 700 år till? Det är ju målsättningen och den här 700-årsperspektivet, det är ju naturligtvis förknippat med att den faktiskt har stått i 700 år. Och vi har nu jobbat med så att säga, egentligen återvinna kunskap om de gamla metoderna. Och genom att göra på samma sätt så är ju vår förhoppning att den i det här partiet ska kunna stå ytterligare 700 år. Och man får ju ändå säga att om man jämför med moderna byggnader att 700 år är ju ett enormt långt perspektiv. Är det något annat du vill skicka med? Jag vill framförallt skicka med den här fantastiska samverkan som har varit mellan olika kompetenser och olika aktörer i det här projektet. Det är verkligen, den processen har verkligen varit en, och samverkan har verkligen varit en framgång.